This is alla våra löner liksom tillsammans är just under genomsnittet av en SHL-spelare. Men satan! Men vi är på rätt väg. Så det är kul. När man slutar då är det perfekt för alla andra. På returen Fällman! Har ni sett? Men det här är ju inte sant. Hon gör mål! Så är det med det. Jävlar!